Besök hos bilmekanikern. Hej på er! Välkommen till dagens lektion. Karin har haft problem med sin bil ett tag. Ett konstigt ljud har börjat höras från motorn och hon känner sig inte trygg med att köra längre sträckor. Hon har bokat en tid hos den lokala bilverkstaden och träffar nu mekanikern Anders. Lyssna noggrant på samtalet mellan dem flera gånger. Försök att lära dig nya ord och uttryck. Efteråt kan du gå med i vår telegramkanal, länken finns under videon, och svara på flervalsfrågor om denna lektion för att öva ännu mer. Nu kör vi! Hej Anders, tack för att du kunde ta emot mig så snabbt. Hej Karin! Inga problem alls. Vad är det för bekymmer med bilen? Jo, det har ju börjat låta konstigt från motorn. Ett slags vinande ljud, speciellt när jag gasar. Och ibland känns det som att den tappar kraft lite. Okej, ett vinande ljud när du gasar och den tappar kraft ibland, säger du. Har du märkt om det är någon skillnad när motorn är kall eller varm? Och jag tror det är värre när den är varm faktiskt. Och det låter högre ju fortare jag kör. Det kan vara flera saker. Det kan vara allt från en läckande slang till problem med turbon om du har en sån. Har du sett några varningslampor som lyser på instrumentbrädan? Ja, en gul lampa har lyst ett par gånger. Jag tror det är motorlampan. Den brukar tändas och sen slockna igen efter ett tag. Aha, motorlampan som tänds och släcks. Det är ett viktigt tecken. Vi behöver nog göra en felsökning med vår OBD-läsare för att se vilka felkoder som finns lagrade. Har du bokat tid för en sådan undersökning? Ja, det gjorde jag när jag ringde. Utmärkt. Då ska vi ta in bilen i verkstaden så kopplar vi in den. Det tar bara en liten stund. Vinkar mot verkstadsporten, kör in den där, så kikar jag på den direkt. Tack så mycket, Anders. Jag är lite orolig vad det kan vara. Jag förstår det. Men vi kommer att ta reda på det. Efter felsökningen vet vi mer exakt vad som är fel och vad det kommer att kosta att reparera. Jag kommer att ge dig ett kostnadsförslag innan vi gör något. Du får godkänna det först. Så funkar det hos oss. Det låter bra. Tack! Sådär ja, nu ska vi se vad datorn säger. Här har vi några felkoder relaterade till... Ja, det ser ut som att det kan vara problem med avgasåtercirkulationen och eventuellt något med luftflödessensorn. Det skulle kunna förklara både ljudet och kraftförlusten. Och även att motorlampan tänds ibland. Avgasåtercirkulationen. Är det dyrt att laga? Det beror på exakt vad som är fel. Ibland så räcker det med att rengöra ventilen, men ibland behöver den bytas ut. Luftflödessensorn är oftast inte jättedyr att byta. Men som sagt, jag behöver undersöka det närmare. Jag behöver lyfta upp bilen och titta på EGR-ventilen. Det tar nog ett par timmar att göra en ordentlig diagnos. Okej, kan jag vänta här eller ska jag komma tillbaka senare? Du kan absolut vänta i vårt väntrum om du vill. Vi har kaffe och tidningar där. Jag kommer och pratar med dig så snart jag har en klarare bild av vad som behöver göras och vad det kommer att kosta. Det känns tryggt. Tack Anders. Jag väntar här då. Bra. Jag återkommer snart. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Hej Anders. Tack för att du kunde ta emot mig så snabbt. Hej Karin! Inga problem alls. Vad är det för bekymmer med bilen?
Jo, det har ju börjat låta konstigt från motorn. Ett slags vinande ljud, speciellt när jag gasar. Och ibland känns det som att den tappar kraft lite. Okej, ett vinande ljud när du gasar och den tappar kraft ibland, säger du. Har du märkt om det är någon skillnad när motorn är kall eller varm? Och jag tror det är värre när den är varm faktiskt. Och det låter högre ju fortare jag kör. Det kan vara flera saker. Det kan vara allt från en läckande slang till problem med turbon om du har en sån. Har du sett några varningslampor som lyser på instrumentbrädan? Ja, en gul lampa har lyst ett par gånger. Jag tror det är motorlampan. Den brukar tändas och sen slockna igen efter ett tag. Aha, motorlampan som tänds och släcks. Det är ett viktigt tecken. Vi behöver nog göra en felsökning med vår OBD-läsare för att se vilka felkoder som finns lagrade. Har du bokat tid för en sådan undersökning? Ja, det gjorde jag när jag ringde. Utmärkt. Då ska vi ta in bilen i verkstaden så kopplar vi in den. Det tar bara en liten stund. Vinkar mot verkstadsporten, kör in den där, så kikar jag på den direkt. Tack så mycket, Anders. Jag är lite orolig vad det kan vara. Jag förstår det. Men vi kommer att ta reda på det. Efter felsökningen vet vi mer exakt vad som är fel och vad det kommer att kosta att reparera. Jag kommer att ge dig ett kostnadsförslag innan vi gör något. Du får godkänna det först. Så funkar det hos oss. Det låter bra. Tack! Sådär ja, nu ska vi se vad datorn säger. Här har vi några felkoder relaterade till... Ja, det ser ut som att det kan vara problem med avgasåtercirkulationen och eventuellt något med luftflödessensorn. Det skulle kunna förklara både ljudet och kraftförlusten och även att motorlampan tänds ibland. Avgasåtercirkulationen. Är det dyrt att laga? Det beror på exakt vad som är fel. Ibland så räcker det med att rengöra ventilen, men ibland behöver den bytas ut. Luftflödessensorn är oftast inte jättedyr att byta. Men som sagt, jag behöver undersöka det närmare. Jag behöver lyfta upp bilen och titta på EGR-ventilen. Det tar nog ett par timmar att göra en ordentlig diagnos. Okej, kan jag vänta här eller ska jag komma tillbaka senare? Du kan absolut vänta i vårt väntrum om du vill. Vi har kaffe och tidningar där. Jag kommer och pratar med dig så snart jag har en klarare bild av vad som behöver göras och vad det kommer att kosta. Det känns tryggt. Tack, Anders. Jag väntar här då. Bra. Jag återkommer snart. Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet. Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du